Titta, kom och titta konstigt här omkring. Det dröjer säkert ännu en stund innan sömnen kommer med John Blund. Han vill visa oss någonting. Sedan, genast sedan, när sagan tagit slut, då lovar vi att sova så sött. Efter dagen är man ganska trött, men först har John Blund med oss ut. Läggdags, det är läggdags, för klockan slagit sju. Vi träffas säkert åter en dag, då vi roar oss igen ett slag. Så gott godnatt med.